Bara klänningen i sig? Ja, allt i skor. Jaha, allt... Klänningen i sig låg på typ 25. Slöjan kostade 4. Och sen lite ändringar som måste ske kommer typ landa på 5000. Hejsan hörni och välkommen till dagens video. Glöm inte att checka in vår nya serie Anna Christian Forever. Nytt avsnitt släpptes i söndags. Glöm inte heller att stötta oss nedan via members-knappen. Och glöm inte att lyssna på Paradise Hotel-podden. Vi hade med oss Simon förra veckan. Det blev ett väldigt intressant avsnitt. Hörni, vi ska sätta igång direkt. För vi har fått höra, eller Anna tycker, det är faktiskt ingen av er som sagt att vi är långsamma. Det är Anna som tycker att jag är långsam, men nu är jag effektiv. Snabb som fan, som jag är i sängen. Ha! Arvid, jag är så glad! Yes, Arvid! Ingen är lyckligare än mig idag. Alltså det är som att Gud har hört mina böner. Alltså jag har en kärlek säsong med henne. Arvid, nej, jo, men... jag börjar typ gråta av det här. Det kan inte bli bättre så här. Jag blir så jävla glad i gynekologiska grejer när jag ser att det är Arvid. Vi är väldigt bra vänner. Alltså helt seriöst, det är typ bättre för dig och mig att typ spela med typ, alltså du vet, de andra. Alltså vi är ju så här liksom. Alltså det, är det någon människa som jag skulle vilja ha här inne som jag litar på till 110% så är det ju Arvid liksom. Men det ska hade inte de världens jävla drama? Och när det väl behövs så är de här inne. Men tills dess... Nej, men med Bella och så vidare. Liksom. Jo, de har ju legat. Ja. Den här gången tar jag hem vinsten. Inget annat är aktuellt. Inget annat. Om jag ska vara helt ärlig så skulle jag faktiskt inte bli helt förvånad om Arvid vinner det här. Nej. För att han är, alltså dels har han gjort det tre gånger. Jo. Och han har faktiskt många av de egenskaperna som krävs för att vara en bra spelare. Mm. Alltså han är ju någonstans typ mitt emellan Mos och Smile. Han är inte så jätteolikeable. Mos är ju jävligt likeable och Smile är ju jävligt... Det bästa han är på är att prata med folk. Han är också rätt likeable, men det är kanske det han faller på. För han får inga röster i slutet, förstår du? Så det är det kanske Smile faller på. Arvid är någonstans mitt emellan. Han kan bli... Fast jag tycker att han är också väldigt mycket Jeppe i sig. Jo, jag vet. Men Jeppe och Smile, de är som både... Ja, fast Smile är... Jeppe är fan egen. Jo, han är en egen. Men han, jo, det är fan sant. Alltså, jo, absolut. Men jag tänkte så här. Jag tänker att det finns två sätt att vara bra på att spela på. Jag tänker ett är att vara likeable. Två är att kunna snacka och få över folk utan att de är sur på en. Tre är att vara jävligt läskig. Men alltså, vinner man verkligen på det idag? Jag tänker så här, det är kanske någonting man kunde första säsongen. Jag tror sen så... Man vinner ju inte om man är läskig. Ja, men folk vågar ju ibland inte liksom rösta ut vissa och skicka ut vissa för att man är liksom rädd. Där håller jag med om att Jeppe Johansson är, men Arvid är man inte rädd för. Men jag tror de här killarna kommer vara det. Jag tänker eftersom han är den enda just nu all-star killen. Jag håller helt med om att det finns tre kategorier. Att snacka med folk, vara likeable och vara läskig. Alltså hot, känna sig, inte hota liksom med ord, utan man bara känner att man kan dö om man gör något fel mot den här människan. Vad skulle du säga att du är bäst på de tre grejerna? Jag är likeable. Ja, det är jag också. Jag är också jävligt likeable. Skulle behöva bli bättre på... Att hota folk? Nej, att snacka. Alltså den bästa kombon är att vara bra spelare och likeable. Ja. Som typ Mos, han är ju det. Därför han vinner. Ja. Smile är också i och för sig båda, men fan, han har ju... Men han är lite för läskig ibland. Han är lite för läskig ibland faktiskt, ja. Exakt. Det är det enda han har förlorat på. Ja. För han har ju varit i final och då vann han inte rösterna. Mm. Han har varit det två gånger, ja. Mm. Nej, men så är det ju verkligen. Arvid skulle kunna vinna det här. Mm. Men vi får se. Jag hoppas inte att han gör det. Bara för att jag inte vill unna Arvid. Alltså tänk vad sjukt det hade varit. Och chansen som... Det här är också första gången på länge som så här, man har ingen jävla aning om någonting. Men tänk vad sjukt med tanke på oddsen. Alltså hur många gamla deltagare det finns i den här säsongen. Mm. Om två... helt nya som aldrig kört förut vinner. Den vinsten är värd minst två eller tre vinster. Då kan man fan ställa sig bredvid Mos och liksom nästan mäta Dolme. Alltså, så här, för det räk
Det här är inte lätt att vinna som ny. Alltså det är pissvårt. Alltså vinner typ Tanja eller typ Niklas eller Patrik eller ja, men någon ny, då kommer jag bara, hur fan gjorde du? Alltså det där är det där. Ja, det här. Men en sak. Nej, men två, jag menar två. Ja, jag menar exakt, två. Exakt. Jag håller med, en är faktiskt, för då kan man rida på den andra. Som jag. Bokstavligt talat, som du, fast du är rädd inte. Du är rädd mig. Kvinnan till Allstar. Dra mig baklänges, jag vill hem alltså. Vi tar in en till kompis till Josie. Go! Okej, okay, nu måste vi köra igen. Vi släpper det. Alltså, fan, det roligaste som finns, det är fan att se Diana gråta över saker som inte rimligtvis bör få gråta en människa över. Att gråta. Okej. Åh, förlåt. Förlåt. Jag gråter. Det är när du gör och snusar. Ja, hon är lite komedi nu. Och min partner kan inte ens prata. Han säger ju ingenting. Nu kommer in en till person som de känner. Men alltså grejen är så jävligt. Alltså, Patrik är fucking snäll. Ja, Patrik är fin. Det är jättetråkigt att se Diana så ledsen. Nu vill jag bara få henne att förstå att hon har människor här inne som tycker om henne. Och jag ska visa henne att jag tycker om henne och jag kommer välja henne för alla fucking dagar i veckan. Fucking söt! Men vad fan? Vi är underdogs, vi tar det här. Fan. Ja, bra Patrik! Bra, jag gillar fan Patrik, jag bara gillar han. Jag satte min fot i det här jävla hotellet. Och då Patrik också. Och jag känner mig som en idiot för att jag bad Patrik välja mig när han kom in. Jag vill inte att du ska känna att du ångrar att du valde mig som men partner. Men det är 0% dig. Jo, men för jag påverkade dig. Men vad spelar det för roll? Jag, alltså, så här, jag ville ha en lojal partner. Nu har jag fått en lojal partner och en jättefin vän. Jag fick allt jag ville ha. Att de måste hålla ihop, det är ju väldigt tråkigt om det ska vara så nu. Ju fler, jag nu, måste bara nu, fråga, hur vet jag att ni inte försöker fucka mig? Men så här, jag säger till vad dig. Vad vinner vi på att fucka dig? Nej, det är en väldigt fråga. Men jag menar nu bara naturligt. Hur vet jag att ni inte försöker fucka mig för att ni är illa ute? Förstår du vad jag menar? Nej, men jag säger så här till dig. Att jag vill inte att du ska komma över nu. Vi måste hitta en tjej till dig. Det är svårt. Jag gillar Patrik som skön, men jag vet faktiskt inte. Jag står ju tryckt där så nu. Och varför ska jag börja tveka på ett sätt? Alltså, vi hänger sig. Nej, men just nu behöver du inte det. Men alltså, det är ju som jo, de säger. Jo, just alltså, han behöver ja, verkligen ja, det. Men alltså, jag menar att just nu står det ju det. Det är det jag menar. Fast, just nu han gör ju inte det just nu. Nej, men just nu står det ju med. Arvid har ju nyss kommit in. Jo, men han står med Emma och Emu. Nej. Gör inte det. Nej, han är inte immun. Han var inte immun. Nej, okej. Nej, då bör man ju tänka om då. Mm. Liksom, just nu står du står inte safe med Emma, du bara nej, står med exakt. Emma. Liksom. Löst. Jag hoppas att du fattar det innan ja, det är för sent. Ja, och Emma har ju också sagt att man inte ens vill spela med honom. Exakt. Men hur stor hur... Klart Emma visste att Arvin skulle komma. Men nu komma. Kanske jag kommer säkert att jag hoppas att han är ett huvudet. Verkligen. Hörrni, kom. Jag vill ha en styrkekram av allihopa. Och vänta en sekund, jag ska bara tänka en grej. Jag vill hålla mig framför många här inne. Jag vet. Alltså ja, han har ju lovat varandra att vi ska liksom köra med varandra hela vägen. Och speciellt när det håller på att skita sig. Men nu råkade ju hennes nära vän Arvid komma in i spelet. Och det förändrar ju mina chanser helt och hållet. Men jag kommer säga till Arvid också att du är en genuin människa, verkligen. Alltså du är genuin. Ja. Det är jag ju. Ja, jag vet det. Sebastian är ju orolig för att jag reagerar ju på det sättet att jag blir ju lyckligast i hela världen när Arvid kommer in. Om jag skulle få Sebastian och Arvid bakom mig, alltså förlåt mig men jag vet inte, jag hade ju lämnat för det själv alltså. Jag hade inte kunnat välja. Så grejen är att det slår mig nu också i Paradise Hotel. Nu när vi ser på det. Det är så jävla svårt. Det är inte längre en alltså det har ju ändå varit en rättvis tävling i och med att när det var fem och folk inte kände varandra. Alltså nu är det alltid att en person eller fler har bättre chans att vinna i det här spelet. Verkligen. Alltså det slår mig nu att så här, det är inte ens en rättvis tävling längre. Nej. Nej. Och jag kan störa mig på det. Ja. Alltså jag kan störa mig på att
på att det inte längre anses vara, alltså det handlar inte längre om vem som är bäst på att ta över jokrar, för att jokern känner, det handlar om, det handlar om vem man känner bäst. Och jag kan störa mig så enormt mycket på den tanken, för det är inte vad Paradise Hotel är för mig. Alltså det är aldrig vad Paradise Hotel ska vara. Paradise Hotel ska vara om singlar som träffar singlar, och det ska vara liksom det här liksom. Jag känner så här, det har varit så jävla länge sedan de gjorde en sån säsong. Även fast så här, absolut senaste säsongen som de gjorde så var en halv flopp, om vi ska vara ärliga. Ja, men alltså det var inte helt så. Men vad heter det? Men jag känner, nu har det gått så jävla lång tid med så himla många säsonger av gamla deltagare i varenda jävla säsong. Så att de borde testa, snälla, göra en säsong där testa. Alltså bara gör, testa det liksom, snälla. Och liksom, jag köper inte det. Vi har inte testat, för vi hade Makus. Nej, men med. Det var inte den säsongen. Vilken var det då? Säsongen innan vår säsong. Ja, just ja. Det var det senaste. Jo, men kände inte folk varandra där heller? Nej, men det var dåliga castingar. Ja. Så man måste fortfarande casta. Men det var bra. Också så jävla länge sedan. Alltså 4 år sedan. Ja, men verkligen. Snälla, nu när det också liksom blivit... När man kommit så långt fram och spelet uppgraderas. Alltså spelet, manus, alltså vad de har gjort med Paradise Hotel. Det är bättre. Produktionen har blivit så jävla mycket bättre. Nu behöver man bara få in det här att det är helt okända människor. Jag blir inte vad som händer den här säsongen. Det är bara här för kul. Jag är helt yra. Du ska köra med mig också. Jag vill inte snacka spel till. Nej. Jag vet inte. Alltså jag är riktigt. Åker man så är jag i den här podcasten. Nej. Det ska du inte. Niklas kom in och Niklas. Min första uppfattning av Arvid är att han är en riktig glidare som mig, och han märker nog att jag är en alfan. Taktiksoffan, I missed you. Taktiksoffan. Han är nog inte rädd för mig, men däremot märker han att jag har samma kaliber som han och kan snacka mig fram också. Så ja, vi kan nog komma bra överens, tror jag. Men jag hjälper er om ni vill vinna. Så sa jag. Det låter ju väldigt skumt att säga så till någon tjej. Varför det? Jag hjälper dig att vinna. Fan, vilken tjej tror på det? Jag är bara beredd att ta alla andra till final. Jag vill ta tjejerna till final, men jag bryr mig inte. Fan, kom igen. Nej, men jag menar bara liksom att jag är bara här för att stanna för att Förlåt, men vad heter du? Jag heter Niklas. Niklas, jag ser här. Men du vet, annars har jag sorterat Niklas. Jag vet inte ens vad han är helt. Det här är så bra. Det här är fruktansvärt bra. Roligt. Alltså. Glössigt annars. Det är inte narcissistiskt alls. Nej, jag vet. Niklas ger ett intryck att vara ganska så här bakom flötet. Alltså så här, han är ju ganska vimsig, men jag tror att han kommer vara lojal. Niklas på bröstet annars. Jag lät att komma fram den för att kul. Förlåt, men vad heter du? Jag heter Niklas. Niklas, jag ser här. Men du vet, annars har jag sorterat Niklas på bröstet annars. Att komma det är inte narcissistiskt alls. Nej, jag vet. Niklas vet inte. Exakt det Anna sa, men jag klippte bort det. Ja, faktiskt. Jag sa det, men jag klippte bort det. Jag tycker det är elakt att säga så. Jag tycker inte man säger så. Ja, man ska inte kritisera folks tatueringar. Det är för fan heligt för folk. Det är som att kritisera deras familj. Ja, men inte specifika tatueringar. Man får säga att tatueringar är fult eller snyggt, men man får fan inte kritisera folk specifika tatueringar. Men om han själv tar upp det och säger, men det är jag som har Niklas tatuerat in på bröstet. Jag tror att det är någon man kan göra det på, så är det Niklas, för han skiter fullständigt i vad du säger ändå, för han älskar sig själv. Ja. Bakom flötet, alltså så här, han är ju ganska vimsig, men jag tror att han kommer vara lojal om jag spelar med honom, så att jag vill ha honom med sidan. Ja, men, och det där är också det som är grejen med just Niklas, att Niklas är ett likeable ändå. Ja. Jag tror att, precis som Arvid säger, som många ser honom som så här, han är vimsig, men fan, han verkar rätt skön. Och man vill ändå, det ska ni veta, att det man vill där, och det här är en sån djup behov, man vill ha folk man tycker är sköna där. Ja. Det liksom, det blir bara så. För annars är den där upplevelsen värd piss. Noll. Ja, du vill inte spela med folk du avskyr. Alltså, eller bara vara med folk i det där huset. Nej, instängt. Det är liksom, det som också gör alltså, Niklas till en ganska om... Alltså, tror han är... Folk diggar han liksom. Egenskap och att jag slår biceps. Skämt åsido. Jag såg direkt att det var sån här tjej i dina ögon.
Det är den egenskapen jag har tyvärr. Jag ser i Arvids ögon att han är en jävligt snäll person. Häng med upp nu och festa och kul. Ja, vadå så det här? Du är ju sexigare än någon annan. Här har du en grogg, du går upp och kul ihop, okej? Fan vad glad jag blir att du är snäll. Ja, för riktigt, vad fan? Nej, men alltså jag vill bara ge Diana en sån jävla stor kram. Ja, ja, för hon är så här, hon är så jävla uppgiven. Det är så här, så ska man nu köra ut oss, de hatar oss. Och så kommer ändå Arvid som är liksom snäll mot henne också. Inte bara springer efter de man redan känner. Och blir så, du är snäll! Hjärtat. Alltså, hon är liksom bokstavligt nere på rummet för att hon inte vill vara med Åsa och tycker det är så orättvist. Alltså det är så, alltså det är fan, Men fan vad bra gjort av Arvid. Ja, sätt på något mer om du inte vill göra en sexy striptease. Jag kör på sexy striptease. Jag bara, vet du vad? Du har helt rätt, gubben. Han och Arvid frågar, vill du byta om eller vill du? Och jag bara, nej! Nej, nu kör vi! Så jag bara gick upp och festa i Patriks stora tofflor som är 7 storlekar för stora, mitt nattlinne och söndriga trosor! Tänk inte spel. Du var fan så tänk rätt, inte spel. Alltså. Tänk och kul bara. Det är fan bra. Bra, men vet du vad? Jag tror ändå Arvid också är bra på att få folk att ha kul där. Gud ja, alltså, för han är också en partyprisse. Alltså, ja, hur mycket spelare han är så tycker så jag gillar nog att festa. Och det är inte sådana människor man vill. Det är just, jag hatar när folk gillar att spela så mycket mer än att festa. 100%. Alltså, spel ska vara så här, det ska komma när de är dyngfulla. Ja. Alltså, och när de är nyktra såklart, men det kommer alltid när de är nyktra. Men det ska inte vara liksom, så fort festen börjar, bara, och så går vi sätta sig i taktiksoffa. Fan, alltså det är så intressant att titta på. Jag ska försöka att hjälpa utav människor. Bra Arvid, nu börjar jag fan unna dig vinst. Om du får det så här kommer jag vilja att du vinner. Jag älskar detta, så jag försöker hålla dig. Jag vet att det kommer störa sig på att jag sa till det. Det är lite lugn i skinnet, men det är svårt, alltså det är svårt. Oj! Wow! Fan, det känns som att Arvid är den liksom starkaste personligheten istället just nu. För han kommer kunna ha mycket makt. Vem går och lägger sig på Paradise Hotel? Paradise El Pensionat. Antonio, Paradise Pensionat. I'm back. Varför gick du och la dig? Vem går och lägger sig på Paradise Hotel? Jag, Josie. Jag. Jajamän, vet du. Men nu är jag här, eller hur? När jag åker till Paradise Hotel så går och lägger mig. Har jag gått och lagt dig? Ja, jag har gått och lagt mig. Man går inte och lägger sig på Paradise Hotel. Vem är det som går och lägger sig på Paradise Hotel? Och jag bara, jag gick och la mig. Men nu är jag ju här. Eller hur? Ja, jag hatar det av allt annat. Men jag har aldrig träffat Bella. Nej, precis. Men kom inte och snacka om den då. Men jag har inte... Nej, men du yttrade ju och sa att jag är flickvän. Det sista ska vara att hon hatar mig av allt annat. Vem? Det är vidrigt. Bella. Ja, men vad fan gör du? Nej, du tog precis upp det. Men jag vet ingenting om Eva Svanlund. Men vad tog du upp det då? Men okay. Arvid backa. Nej, du tog upp det, eller? Ska vi sitta gidra med varandra? Var inte du som tog upp det, Josef? Jag vet inte, du kallar mig för Josef. Jag vet inte vad du heter. Du är fett otrevlig alltså. Grejen att Josie och Arvid, de tror jag, det är som så här, det är två riktiga jävla, de kan vara riktigt jävla dryga mot varandra. För både Josie och Arvid är så riktigt så här sarkastiska och kan emellertid vara väldigt nedtryckande. Inte på ett så här uppenbart elakt sätt. Nej, men på ett sånt här hånfullt sarkastiskt sätt. Så att de två mot varandra. Och sen alkohol. Man hör ju att båda två sluddrar i sin helvete. Jag fattar inte. Arvid borde backa. Han har fått en så bra början i men, gruppen. Men jag tror inte han är typ på riktigt medveten om vad fan det är han håller på med. Men jag håller ju med. Alltså, så här, Josie var ju så här, jag trodde du hade flickvän. Ja, eller hur? Alltså, hon sa ju inte du har flickvän. Nej. Utan någonting. Och han är så här, varför tar du upp henne där det senaste hon skrev att hon hatar mig? Man bara, men hur ska hon veta det? Hon undrade bara vad hände. Det var ju det. Så man kunde vara vad egentligen Josie ville vara så här. Jag trodde du var nyss tillsammans med henne. Exakt. Vad hände? Ja, det tolkar jag också så. Men jag fattar inte varför han ska ta upp saker som Bella skrivit. Det känns så här. Du tar upp mitt ex. Mitt ex som dumpade mig. Men ni vet vad fan inte jag känner om dig. Prata inte om folks ex, eller hur? Jag tror att Arvid blir arg för att jag drog upp hans ex som han fortfarande har känslor för. Och det är klart, då blir det ju känslosamt. Bella dumpade mig för 2 veckor sedan och sa att hon hatar mig och något annat. Det är mitt livs största kärlek. Okay. Varför ska hon nämna det här inne? Jag menar.
fan. Jag hade redan tänkt mycket på Bella under kvällens gång. Jag hade redan tänkt. Men Arvid, för 2 veckor sedan när det här hände, då var Josie inne i Paradise Hotel och spelade in. Så att hon kan inte veta sånt här. Nej, hon kan fan. Det här är riktigt hårt att gå. Jättekonstigt. Jag var ju nere på Infinitus. Fort jag går in på hotellet så tänkte jag på Bella. Liksom. Förlåt, men jag blir väldigt provocerad att de pratar om en person som inte är där. Jag med. Alltså jag blir så här, lämna hon hemma. Ska hon vara med? Vet du något om det? Nej, jag har ingen aning. Lämna hon henne hemma. Ja. Så stora liksom, kopplingar dit. Och sen när hon skulle så på något sätt ta upp på festen. När jag försöker på något sätt kanske komma över henne och glömma henne. Och ta upp det råd. Det är så här, kom igen, höj dig. Men hon vet ju inte det. Och jag kan säga om vi kör på andra sidan. Om vi kör på andra sidan. De kommer vara så nöjda. De kommer vara så jävla glada. Fattar att de kommer visa oss förtroende då. För då går vi från en stark pakt till en och räddar den andra. Nu kör vi. Nu skiter vi de andra. Du, jag, Emma, Arvid. Jag tycker att Niklas och, inte ska prata oss fel utan bara fokusera på att vara sköna killen. Jag tycker att han hittills har lyckats rätt bra. Han har inte gjort bort någonting. Han har inte sagt någonting av värde heller. Men vad var värde? Han förklarade de 2 olika pakterna och var så här: ja, om vi går till den svaga blir de glada. Man bara, ja, vilka ni än går till kommer den pakten bli glad. Jo, men det vet vi, men man vet inte att Emma har koll på det där. Hon har nyss kommit in. Ja, men jag tror Emma har koll på det. Ja. För det gör vi så här, om det kommer någon som gynnar oss. Det är bra mellan mig och Niklas. Alltså vi har ju jätteroligt ihop, men jag känner att Niklas pratar för mycket alltså. Ja, men så pratar jag för mycket. Och då säger jag så här att om vi gör det då, eller om ni, om du, alltså hon ligger och försöker sova. Ja, jag håller med. Fan vad tråkigt det här var. Det är så jävla att hon har bröst som har rumpa som kör. Eller tjej. Igår bestämde ägget Emma att det var en spermie Niklas som skulle befrukta henne och ett nytt liv skapades. Det betyder att Emma och Niklas inte längre är 2 enskilda individer i veckans parceremoni utan att de kommer bli en person i veckans parceremoni. Er uppgift är att välja vilket kön de 2 ska ha. Väljer ni att de båda blir en kille så kommer de att gå som en kille på parceremoni. Och väljer ni att de ska vara en tjej så kommer de att gå som en tjej. Det nya livet kommer också vara immunt. Okej. Okay. Fan vad nice, det här var riktigt roligt. Det här var roligt. Så bra. Det var nytt och roligt. Antingen blir det att det är checkat in en kille eller tjej kan man säga. Ja, precis. Alltså jag antar att om väljer att de blir en kille så kommer killarna få gå. Om det blir tjej så kommer tjejerna få gå. Jag känner så här, så länge Josie är i huset så är hennes pack med Sebastian väldigt stark. Precis, det är det. Vi måste ta ett neutralt val. Vi kan göra till kille och så får en kille åka. Men om Josie är här inne så är jag fucked. Det är tjejen vi egentligen måste ha ut är Josie. Okej, men vi gör det till en... Det enda du tänker är att Josie ska ut. Men kan vi inte komma på någonting sånt med att Josie åker? Jo. Nej, går inte. För att... Du kommer inte lyckas med det. För att det inte visar mig i valet. Alltså, så här, jag förstår gärna du vill, men du får lämna de tankarna. Ja. Du kan inte påverka det på något sätt. Utan nu bara fokusera på kul och bra här. Hennes tanke är bara så här, jag vill ut Josie med Josie och jag försöker svara för henne aldrig. Den makten har inte vi här, utan vi får välja på att köra på barnet. Hon är så här, men hur kan få ut Josie? Diana, vi kan inte välja det. Vi kan välja att köra på barnet. Antingen går killarna eller så går tjejerna. Det är det vi kan välja. Punkt liksom. Så att om hon vill att det finns en chans att Josie åker ut, så ska ju tjejerna gå. Mm, exakt. Så, och då skulle... så. Men det är väl skönare kanske om tjejerna får sitta, tänker jag. Alltså hade jag tyckt om jag var Diana. Undra. De är också immuna alla. Men undra hur du... Jag tror att det blir en kille. Då väljer jag att Arvid kommer att styra för att få ut en kille. Jag gick ju sist och jag hade väl gärna velat sitta ner. Fan att det är en kille, alltså, va? Nej, men Simon! Det ser ut som en svärmåster. Jag kommer visa benen på parisen. Du, vad är det här? Det är fötter. Ja, bror. Inte packa väskan. Alltså, det känns ju som att David har en baktanke med det hela. Han är sjukt lurig. Det verkar som att han valt nu att han vill gå och riskera sig själv. Men då måste han verkligen vara säker. Så det känns ju inte bra alls. Jag måste skita med!
Det gäller att verkligen gnugga geniknölarna för att hitta en lösning som gynnar vår sida och som kan få oss att... Då blir vi skitstarka. Vänta, ska Malte prata? Hörrni, tack så jättemycket för att ni har varit med oss idag igen. Vi vill stänga av och vi ser fan sista. Vi ses sista. Vi vill se vad fan som händer. Vi ses imorgon hörrni. Puss och kram, kör med banan, hej.